Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna Clinique's adventskalender som jag precis rev. Jag hade inte planerat att öppna den här, men det har varit så extremt många människor som har bett mig att öppna den, så jag tänkte what the hell, jag spenderar ändå 1 miljard kronor på adventskalendrar, så vad händer det om det är några hundra till? Det här är alltså Clinique's årets kalender. Jag tycker verkligen att de har gjort den finare i år. Jag har öppnat Clinique några år, men jag tycker att det här är helt klart den finaste de har gjort. Den är ganska liten och ni kan förvänta er ganska mycket mini-sizes i den här. Men det är inte så konstigt för att Clinique är ett ganska dyrt märke. Nu ska vi se, jag ska plocka bort den här plasten när jag pratar. Och ja, jag tycker att det kan man förvänta sig helt enkelt att det kommer vara. Men jag vet att det var många som skrev, men snälla öppna den för den har blivit så mycket bättre i år. Jag har inte sett några videor, nu ska vi se, om den här, inga bilder om den här, ingenting. Utan vi får se helt enkelt hur den är på insidan. Oavsett, prenumerera om du vill. Om du vill hänga med mig och öppna massa adventskalendrar. Resten av året gör jag massa sminkrelaterade videor på min kanal. Och ja, jag är supertaggad på att dela den här lilla adventskalenderstunden med er. Men nu kör vi helt enkelt igång. Det är mycket adventskalendrar just nu. Håll ut, det kommer mycket annan content. Om ni bestämmer er för att köpa den här kalendern eller någon av de andra kalendrarna som jag öppnar, så är spellistorna länkade i beskrivningen. Där finns det också en reklamlänk som gör att om ni handlar får jag några procent av det ni har handlat. Och jag kan köpa ännu fler kalendrar som den här. Nu ska vi se på er liksom förfrågan. Den känns ganska vinglig, så vi får väl se. Jag börjar i alla fall med lucka nummer 1. Och det är en Clinique Pepstar 2-in-1 Exfoliating Cleanser. Det här är en kultprodukt hos Clinique tycker jag. Vi får den här varje år, mer eller mindre. Det är en väldigt bra produkt. Men min hud tycker inte direkt om den. Vi är inte helt överens. Vet också att det är många som gillar det. Exfoliering är ett extremt viktigt steg i hudvården. Som jag inte gjorde på flera år. För jag bara, vad är det? Men nu så har jag insett hur viktigt det är. Det borde alla hudtyper oavsett alltså ålder, allting, göra. Exfoliering, superbra. Snäll exfoliering. Nummer 2. Jag hoppas att det är lite smink i den här. Det gör jag verkligen. Jag tror inte det. Men jag hoppas det. Lucka nummer 2. Alltså de är så fina i år, själva luckorna. Åh, en av mina favoritprodukter of all time har gjort slut på många såna här. Och det är ögonkrämen Pepstart från Clinique. All About Eyes och All About Eyes Rich är två av mina absoluta favoritögonkrämer någonsin. Men Pepstarten är fullspäckad med fukt, inte så mycket anti-age, utan fukt och plumping. Och det gör liksom mycket för stunden. Snyggt under smink, även om jag tycker att All About Eyes ger en bättre effekt över tid, så är den här kanon under smink. Så riktigt bra grej. Och det här är ett jättestort sample för att vara till ögonen. Det här är 7 ml. Alltså det kommer hålla dig forever. Alltså det ögonkräm behöver man så himla lite av. 333, den är här över. Nu ska vi se. Ooh, something makeup. Det här är Quick Liner for Eye Intense från Clinique. Det här är alltså en sån här som man kan skriva upp. Älskar Cliniques ögon och läpppennor, de är helt fantastiska. Kul med den svart, jag har så mycket svarta kajaler så jag kommer tyvärr inte spara den. Eventuellt om jag lägger den i mitt kit, för det är en sjukt bra penna. Men alltså jag använder så sällan svart och jag använder ännu mer sällan alltså en svart kajal. Hänger ni med? Men it's cool. Jag tror att det är många som använder det liksom. Jag hade gärna haft en brun. 4, där är det en mini av deras Take the Day Off Makeup Remover. En av de bästa makeup removern på hela marknaden tycker jag. Det är en sån här biofacead, alltså det är tvådelat, lite olja, lite vatten eller vätska vad det nu är. Sjukt bra, verkligen dryg, tar bort allt, finns ingenting som den inte tar bort. Riktigt nice. Take the Day Off Balm är en av mina favoritprodukter, även om kamomillsmöret från Body Shop har ersatt det, så är den här är den här kliniken helt magiskt. I really, really like it. Det var nummer 4. Då har vi nummer 5. Som gömmer sig. Oh, vad är det nu? Plasten. Nummer 5. Då är det Clinique Smart Night Custom Repair Moisturizer. Alltså en nattkräm. Snyggt. Liten storlek tycker jag, men det förväntar jag mig som sagt som tidigare sa tidigare. Det brukar vara så. Det här är också en riktig bästsäljare hos Clinique, vet jag. Den är för dry combination skin, alltså dry till normal.
Så den är nice. Har aldrig testat den tror jag. I alla fall inte en full storlek. Nice, nice, nice. Vad säger jag det var? 5 var det. Då ska vi ha nummer 6 nu. De är lite så här, det är lite vingligt här. 6. 6, 6. Ooh! Det här är en av mina favoritgrejer. Det här är Clinique Rouge. Det här är deras blushing blush powder. Och det här är från Precious Posy. Jag har öppnat Clinique 2 år i rad. Jag har 2 stycken sådana här i den här förpackningen. Älskar formulan på de här. Alltid fina färger, alltid universella färger. Jag tror faktiskt att jag har den här färgen nu när jag ser den framför mig. Jag har också flera andra Clinique Rouge som jag verkligen gillar. Så det tror jag att många skulle tycka om. Good job. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ska vi ha Su. Su, Su, Su. Det här kommer aldrig gå. Stressen när de är så här. Där är det en pensel. Och det här är en pensel som vi har fått något tidigare år. Det står inte vad det är för pensel, men jag känner igen den här. Jag har den faktiskt kvar. Det här är typ ett rouge, en rouge-pensel. Clinique har väldigt högkvalitativa penslar, men det här är pensel som är gjord för kalendern, tror jag. För att de här håller inte alls samma standard, tycker jag, som deras vanliga penslar. Det måste jag ändå säga. Inte för att det är dåliga penslar. Det är bara inte den vanliga klinikstandarden, tycker jag. Nummer 8. Alltså, den är så himla fin. Jag kan inte komma över det faktiskt. Undrar om vi kommer få någonting full size. I'm excited. Det här är Clinique 7 Day Scrub Cream. Och den här verkar också är väldigt, väldigt populär. Nu ska vi se. Jag ska bara läsa vad det stod samtidigt. Det är en exfolierande produkt som exfolierar bort döda hudceller. Och tanken är att man ska använda den alltså every 7 day. Det är som en ordentlig exfoliering på 7:e dag liksom. Bra, jag har använt den tidigare. Jag har tyckt om den, har inte älskat den men har tyckt om den. Kommer antagligen att använda igen beroende på hur mycket exfolieringar jag har i lådan och sådär. Men jag kommer inte slänga den i giveaway-högen direkt utan den kommer få stanna kvar hos mig lite. Det är nice och viktigt som sagt med exfoliering. Det vet jag verkligen, eller tycker jag verkligen. Nu ska vi se här. Oj, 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 oj. Nu börjar det bli. Nu börjar det bli lite. Tror jag gör lite så här faktiskt. Lite rädd. Nu ser det bättre kanske. Nu ska vi se då. Det här var alltså nummer 9 då. Så är det 3. I lucka nummer 9 så är det. I am excited. Det här är deras Moisture Surge 72 timmars moisturizer. En utav Clinique's fucking bästa produkter någonsin. Jag har en sån här i mitt skåp just nu. Jag har använt den idag. Jag älskar det. Det här är också en fett stor storlek, 30 ml. Älskar den här. Hela Moisture Surge. Det enda jag inte har testat är från Moisture Surge serien är serumet. Och varför vet jag inte, men jag har aldrig gjort det. Helt fantastiskt, kommer absolut inte att ge bort. Kommer absolut att ta kvar för mig själv. Just saying. 10. 10, 10, 10. Ja! Det här är All About Eyes som jag pratade om tidigare när vi fick pepstarten. Älskar All About Eyes. Gud, jag glömmer typ bort hur mycket jag älskar från Clinique egentligen. För att jag testar så himla mycket nytt och Clinique är inte ett så himla social mediemärke utan det syns på butikerna. Men de är alltid så duktiga, de har bra produkter, det funkar bra för min hud. Ja, jag gillar det verkligen och All About Eyes'en är helt fantastiskt. Återigen så är det här ganska stor, det är 5 ml. Kommer räcka forever. Jag fick också en sån här i full size i en annan kalender. Jag behöver inte spoila. Så himla kul. I'm stocked. Nu blev jag helt taggad. 11 är det nu. Och i 11:an så är det någonting som min hud... nej, jag gör. Det här är handkrämen och den här tycker min hud om. Jag trodde att det var deras vanliga gula moisturizer. Den tycker min hud inte så bra om. Men den här tycker min hud bra om, tror jag. Det är handkrämen och det är en hand och cuticle cream som är så bra för nagelbanden. Kommer 100% att svara, för jag är en hoarder. Tal. Jag är så taggad idag, det är så mycket adventskalendrar i mitt liv idag. Lash Power Mascara ifrån Clinique. Jag använder inte direkt mascaror, men jag gillar verkligen jag gillar om jag nu mot förmodan skulle använda mascaror så gillar jag verkligen Clinique mascaror, även om jag nu är en fransk kind of girl. You guys know. Var det där 12:an? Nu har jag slappat bort mig igen. Det tror jag. Jag ser inte 12, utan jag ser 13.
Liquid Facial Soap Mild. Jag använder inte längre tvålar. Alltså det är klart att det händer, men väldigt, väldigt sällan som löddrar. Den här löddrar, den är fantastisk att använda tillsammans med till exempel en Clarisonic eller en Foreo eller så. De funkar väldigt bra med det, men det torkar ut min hud lite för mycket. Även om det här är den... Vad ska vi säga, milda varianten, så är det lite för starkt för mig. Jag vet att det är väldigt populär produkt och det gör verkligen huden ren. Jag blir bara lite, lite för torr. 14! Eller, ja, det är en stor karton. Jag gillar när det är stora kartonger. Det gör jag. Okej, det här är Clinique's Clarifying Lotion Dry Combination. Lite för stark för min hud. Jag tror, jag har för mig att alkohol är ganska högt upp i den här ingredienslistan. Det står ingen ingredienslista här på, men jag för mig det. Det betyder inte att det automatiskt är ut, alltså att det automatiskt är dåligt, men min hud fixar inte det. Och därför så kommer jag inte använda den här. Men jag vet att det finns människor som lever för de här lotionerna ifrån Clinique. Och där är ju tanken då, de har ju som ett sånt här trestegs vad ska man säga, tresteg, så jag kommer tro att vi kommer få dagkrämen här också då, den här gula som inte min hud tycker om. Det tror jag det. 14, 15. Där ja, det var det jag trodde, det var den här jag menade. Dramatically different moisturizing lotion. Det var det här jag menade. Att så här är kitten sålda i, eller vad man ska säga. Väldigt populära, jag har använt dem, det har funkat när jag var yngre. Men just nu så känns det lite för hårt för min hud, så det är ingenting jag kommer använda. Men Clinique har så himla många olika lines, om det är så att man vill hitta någonting som funkar för en själv. Som sagt, väldigt populära grejer. 16. Ett läppstift tror jag. Det här är Black Honey. Oh, jag tror också att det är en sån här, jag älskar den här trenden just nu. Jag tror att det är en sån här, du vet, lite lipbalmigt med lite glans, lite färg och så. Almost lipstick, ja. Den där ska vi testa i en video, hörni. 17, alltså jag tycker ändå det är bra med smink hittills, mascara, en kajalpenna eller en eyeliner typ, en rouge och en läppprodukt, I like it. Oh, bara för att jag sa att jag inte hade testat det, ni vet vi pratade om Moisture Surge, det här är Moisture Surge koncentratet, alltså serumet, den här ska jag absolut testa direkt faktiskt, för att jag älskar som sagt Moisture Surge serierna. Och serumet ska ju tydligen vara sjukt bra. Snygga. Alltså jag måste säga att jag tror att de har ökat lite storlekarna i år. Så här, det här känns inte, det känns som att allting kom i såna här burkar förut. I de tidigare åren, jag kommer inte ihåg nu bara för det. Men det känns som att det är mycket såna här storlekar nu. Och det är all about. För så dyr är inte den här kalendern. Så jättekul med serumet ifrån Moisture Surge. Den kommer jag absolut att testa. Så himla skoj. Här borta är 18. Nu rör jag ner 19 också. På 18:e plats. Vad är detta? Powder cleansers. Det är tre stycken små såna här med puder i. Renewing powder cleanser. Vad gör man då? Pour into wet hand. Ah, det är vitamin C. Det kunde jag ju sett på färgen. Det är alltså en vitamin C-rengöring som då kommer börja oxidera med luften liksom. Så man häller ut pulvret i en blöt hand, tjoppa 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 och tvättar ansiktet. Superintressant, den kommer jag absolut att testa. Gud vad roligt. I like it a lot. 19. 19 är en Rinse Off Foaming Cleanser. Och det är återigen det här samma som jag pratade om innan. Att jag använder inte sådana som löddrar på ansiktet. Men det här är också en populär. Jag tror dock att den här varianten är mest populär. Men spännande. Med en till cleanser. 20. Nu är det alltså 5 kvar med den här. Och där är det ett litet serum till och det är deras Custom Repair Clinique Smart System. Och det är samma som den där krämen vi fick förut. Och de här kan jag säga är ganska mycket dyrare än Moisture Surgeon och Clinically Different Moisturizer-grejen. Så det är inte så konstigt att de storlekarna är lite mindre. 21. Oh, man fick också en liten Moisture Surge Overnight Mask. Och det är också en solklar favorit, har inte haft den på några år. Så det blir kul. Det här är ändå en sån här grej som jag vet funkar. Så den här kan jag ju slänga med när man åker någonstans. För den är så liten och söt. 22. Det är någonting som är wrapat. Vet du vad jag tror att det är då? Då tror jag att det är en parfym. Det är bara min gissning, jag har ingen aning. Det här är läppstift är det nog. Ah. Det här är en Love Pop lipstick. Så jävla fin. Jag har massa av såna här små läppstift från Clinique.
superfin färg. Jag trodde att det skulle vara en parfym bara för att det brukar det vara i klinik. Någonstans, det kanske kommer. Kanske här då. Det här är Aromatics in the Black. Jag har både den här och den vita. De är nog inte speciellt långt bort ens. Jag når dem till och med. Kom igen parfymerna. Okej, jag hade faktiskt inte exakt den här. Det här är de som vi har fått de två senaste åren. Det är Amorotics in White och det är Amorotics in Black. Men frågan är om den här har oxiderat. Förstår du? Jag kan inte svara på om det här är samma precis. Och den här har blivit dålig eller inte. Jag får väl göra en liten dofttest sen. Men jag är ju inte så mycket för parfymer. Men alla parfymer jag fått hittills i adventskalendern har min kollega Emma fått. För att hon lever för parfymer. Så det är även här kanske hon får en liten. Den här luktar ju dock fett gott måste jag säga. Men hon är ju... Men gud, nu öppnade jag 24 innan 23an. Det där var 24an hörni. Det här är 23. Jag fuskade. Det här är ett läppglans tror jag. Jättefint läppglans. Det här är Clinique Prop Splash Gloss Hydrating. Okej. Jag vet att jag säger att jag ska spara allt till videorna, men jag kan inte ha 60 läppprodukter. Oh, damn. Okej. Den där kändes helt fantastisk. Helt fantastiskt. Okej, den där lägger jag i min handväska. Jag lägger den där. Nu är det slut. Bästa klinik hittills. Det här är helt klart en upgrade från klinik. Jag förstår vad folk sa när de menar att den här är bättre än någonsin. Är det en topp contender i år? Nej. Vill man testa saker från klinik? Absolut värt det. Det är många bra storlekar, det är bra blandning av produkter, det är parfym, det är smink, det är borster, det är rengöringar, det är sminkborttagning. Alltså det är en bra grej. Kul också att de slänger in några såna här grejer som verkar ganska inne just nu. Very much excited. Jag har fullt ös här hemma. Ska öppna ännu fler kalendrar nu. Hoppas att ni är taggade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Lämna jättegärna en kommentar. Dela den här videon om du känner för det. Mycket tacksam för allting som ni gör för mig och min kanal just nu. Använd gärna reklamlänken om ni bestämmer er för att handla kalendern. För det hjälper ju verkligen mig när jag spenderar mina hårt arbetade slantar för att ni ska få se kalendrarna. Ha en fantastisk dag. Tack så mycket för att du tittade. Och sen ses vi igen i min nästa video. Hejdå!